Jag får inte ihop det här. Är det någon där? Äntligen! Kan du bara berätta för mig hur jag kommer härifrån? Vem är du? Jag vill gärna veta vad som pågår. Helvete, Schrödinger. Va? Kom! Hur kan du vara så oberörd? Han försöker ju döda oss! Vi ska alla ovillkorligen dö. Den här människan kommer verkligen på nerverna. Vad håller du på med? Du, ditt olade! Sjös! Vad? Den? Det är min fall! Attans!